why Sweden is the best country in the world. That's why he's there. Det är någon som skräpar ner här. What did he say? Nico, min kära vän och medhjälpare, ska vi säga kollega. Vi tar ett steg fram här. Jag tänker att du och jag, vi gör det här tillsammans. Så vi håller trollstaven så här. Vi kommer snurra den runt min tomma hand och säga hokus pokus filly. Jokus. Och den röda duken som försvann, kommer ni ihåg den? Kommer du dyka upp där? Titta noga! Hokus! Hokus! Filly! Ingen fara, vi provar igen. Hokus! Hokus! Filly! Kan du hålla den själv? Bra, du är bäst i hela världen. För det som kommer att hända här. You see that? Where did the other one come from? Kan du hålla en i varje hand? Går det bra så? Du är bäst i hela världen. För det som kommer... Nej! Kan du hålla så där? Funkar det? Du är bäst i hela världen. För då... Nej! Om du håller den, det blir bra. För då kommer jag... Nej! Om du håller en fäll i hakan. Och hon får applåder! Oh! Går det bra? Perfekt. Nu kommer frågan. Kan du röra allihopa samtidigt? Det räcker med om du snurrar med som du har i händerna. Bara lite grann så här. Små rörelser, bra. Hi guys, this is me with Tube, the magic man of the world.